Den här filmen från en pendeltågshall i Solna som postats på Twitter visar hur polisen använde pepparspray mot en grupp supportrar efter söndagens Stockholms derby mellan AIK och Djurgården. Polisen hade dirigerat Djurgårdens supportrar till pendeltågstationen i Solna medan AIK-supportrarna hämtades till tunnelbanestationen. Polisen har nu anmälts till justitieombudsmannen av advokaten Marcus Lodin för deras agerande i pendeltågshallen. Marcus Lodin skriver i sin inlaga att JO tidigare har varit kritisk till användning av pepparspray vid ingripanden då våld eller hot om våld ännu inte förekommit och citerar JO från tidigare fall. Sprayen tycks i dessa fall ha använts för att förebygga eventuellt våld liksom för att förmå en person att följa en polismans tillsägelse. En sådan våldsanvändning kan inte accepteras. I ett mejl till Expressen svarar polisen: den aktuella händelsen utreds i nuläget och polisen har inlett en förundersökning om våldsamt upplopp och våld mot tjänsteman. Vi välkomnar JO-anmälan och det är positivt att vårt agerande granskas. Fuck.